Dai, dai, che fai? Evolvi qua. Evolvi. Hjälpte mig upp fram. Du kommer se folk också nu. Fuck. Han kommer där uppe. Han är där. Det var small portion snabbt då. Skjuter folk därifrån också. Oh my god. Tio det, det gäller. Är det, men är det två stycken på andra hållet då? Det är inte det hans polare som är det. Det är två stycken på nordväst och två stycken på andra hållet. Jag ska locka dit de som är här borta. Så jag ska fokusera på mig. Hur ligger du till? Jag vill strula grann. Jag tar på honom! Ligger du dig? Där fick han ena. Ja, oh, du fick den andra. Nice. Då tar vi deras lot först och sen springer vi. Vad händer med dem på höger sida? Nej, de stack in i salt i kändes det som. Det finns en blå sån shotgun du gillar där. Den där vill jag ha. Det finns en sån blå shotgun där, om du hade det där. En sån här pump. Pumpblå. Runt hörnet där. Jag ser den över längs kanterna. Nu måste vi springa dock. Det är långt att springa. Jag har redan en guld heavy. Okej. Vi kör den faktiskt. Då. Ja, fast jag tror jag kommer få ångra det. För jag har svårare att sikta med den alltså. Vilken då? Den guld heavy shotgun. Ja, den är mycket svårare att sikta. Zoomar in lite grann. Det gör inte de andra. Nej, varje gång man söker... Det är bara konstigt för mig. Men det är annorlunda. Men det är för att den zoomar in. Varje gång du trycker fram fiktet så simmar den in lite grann så här. Då är plötsligt lägger man siktet så den åker över dem hela tiden. Man tror man har huvudet perfekt. Så bara skotten rakt över huvudet. Ja. Man bara, oh, fuck you, fuck you. Jag tror man ska hipfire mer med än vad man tror. Ja, antagligen. Bara hålla inne knappen och bara bam bam bam. Alltså skjut inte så snabbt. Kan man ens hålla in den? Den är inte ens e-matematik eller? Eller jag vet inte. Jag har faktiskt aldrig testat. Jag vill inte testa nu för det låter så högt. Plus att vi måste springa samtidigt så att du kan springa och skjuta. Ja. My horse is... Jag ser en till vänster om oss. Spring upp mot berget, mot borgen där. Jag tror han tänker attackera dem. Du skiter han så länge. Du ser den nu begränsa upp mot dem. Ja. Vilken killbox ovanför dem. Nu bara skjuta. Är det scavenger time? Nej, det lag här. Han ser inte oss. Han springer lite. Men det är två. Han andra har sig. Nej! Ja! Min gud ser bra heal. Oh my god, nu är jag död bara för det. Säkert. Hata att den låser fast den i healing. Han är nästan, bägge två är nästan döda. Vad hade de? Har du någon granat så släng in den där lilla... Nej, jag har inte det, jag har inte det. Synd. Kommer en mot oss här nu också? Au, jag är död. Han är död. Bra. Jag
Tog du? Du tog han i alla fall, bra. Tog upp medkit sen. Okej. Okay. Så många! Kan de aldrig ta slut? Har du RPG'n? Eller? Mm. Ja, ja. Vad är nästa film nu då? Ingen aning, jag hittade mig. Jag hörde bara att massa skott fortfarande. Du har full HP nästan, så du... Ja, är det du som bygger? Ja. Jag tar en sniper också. Så. Och så tar vi den blåa shoten. Lila sniper, den vill jag ha. Det är man alltså inte. Nej, men det finns skulda där. Så jag men de sniprar ju, så de lär ju vara längre ifrån. Yes, jag bara springer upp och sätter upp skulda. Så jag kan få skulda också. Oh my god, vilka noobs! De har sig fan minis och stor skuld till mig. Är folk på väg framåt dig lite? Nej, okay. De sprang upp på ett berg där borta, lite längre bort. Jag tar mina förbör. Fuck, vad som blåa är. De var inte beredd på det där! Fuck, vad som har hjälpt mig! Bra kvinna. Hans polare är längre bort där bakom en sten. Han nej, det, var inte hans, det är inte hans polare i alla fall, för han dog direkt den här. Fan vad klantigt utav mig. Vad då? Skadade mig inte i något i förra fighten och så gör jag sådär. Trött jag blir. Kommer nu också, fuck! Snyggt. Ja, var han ensam? Ja. Det var ju gött. Kan du bygga för mig att jag healar bara? Ja, och så slänger jag ut en sån här. Jag ska gå och hämta mini också till dig. Nej, det ligger mini så här. Det finns ligger mini här. Nice. Jag kan ta upp medkit. Kan du redigera den här lite snabbt? Eller vänta, nej, det är inte jag fixar. Det är ingen här. Du, ja. Jag har för mycket medkit nu, jag kan ta två medkit. Bra jobbat. Även om du blev surprised här. Snyggt. Han trillade in i basen den jäveln, jag vet inte alls. Ja, vad det som hände? Ja. Han sköt sönder taket och hoppade ner och skulle döda oss. Ja. Så trillade han in i basen. Jag bara, därför han sköt mot mig. Jag hörde att han sköt med en sån shotgun du hade. Eller så var det du som sköt med. Nej, det var jag. Okay. Jag sköt alla skott faktiskt. Okay. Han trodde han jagade mig då kanske när han såg mig smyga ut genom hålet. Ja, ja. Det var precis det han gjorde. Det var nice. Han kanske trodde jag var själv då. Lol. Jag vet inte fan, han fick nog panik tror jag när han trillade in. Mm. Han visste inte vad han skulle göra, han bara I alla fall när du börjar skjuta. Ja. Det finns massa träd där inne så du kan fylla på trä om du behöver. Nej, jag har max i det där. Ja, jag har max. Jag har max i nästan jag tror 739 stone också. Jag har 50 rockets på min RPG. Ja, jag har 20 till min. Jag går in i egg launcher. Jag har faktiskt börjat föredra egg launcher ibland när vi går ner i launchen. Eller raketen. Den är riktigt nice. Den är riktigt nice. Den skrämmer folk också som fan. Springer den där nere? Hittat han en gång. Träffat han en gång. Han är nere vid containerparken. En blå hunting verkar sköta han också. Han tog ganska mycket skada. Ska jag springa efter eller? Eller vill du ha kvar här? Jag vet inte, vad tycker du? Nej, det var jag själv. Det är jag som bygger bröder. Jag har ganska bra läge här ändå, vad tror du? Jag vet inte fan. Det spelar ingen roll. Fan, in, båda innanför så det gör inte så mycket med mig, men... Jag ser dem, jag ser dem. De bygger bakom där. Ja. Metall bygger de. Men det är för långt bort för mig att kunna bomba dem. Du kan ju få skjuta några raketer om du vill bara för att öppna upp. Jag ska bara börja med snipen. Ah, fan, han har sett annars någonstans. Han har någon sån homie missar. Jag blockar. Jag ska gå ner och ta ut han. Jag vet var han är. Han skjuter inte mot oss nu. Jag är med eller? Så ramlar jag ner. Jag kommer bort mot dig, jag vill inte vara själv.
Två stycken här inne, okej. Bra. Men de har din trapper också, så kommer dö. Nej, till lag, till lag! Oh my god, det kom in ett till lag samtidigt. Jag gömmer mig bakom stolpen. Ta det lugnt, va? Det finns en ramp här bakom dig som jag har byggt innan. De kan komma upp för. Snyggt. Hittan. Ja, bra, byggde hårdare material. Jävlar. Herre jävlar, du satte upp dig. Jävla nice. Jag ska ha dig på allt sätt. No matter what. No matter what. Jag kan ta den om du så har. Ner. Oh. Nej! Du satte precis! Ja, fast han sköt ju raketen sen, det var tvungen. Alltså, oh my god, oh my god, oh my god. Så du den riktiga raketen också. Och jag har inget HP, fuck! Nej, vad tråkigt! Fan vad trött jag blir! Precis när jag drar en RPG på den, han gick in i fälla. Men kan jag få fucking röra mig? Hata de väggarna alltså. Någon annan dör de. De slåss mot varandra. Skjuter inte varann. Teamar då. De är inte samma lag du är. Jag är buggad. Nej. Jag är buggad. Jag svävar. Jag kan inte komma loss. Du sönder dig. Fuck! Så kommer den andra. Enormt! Fan vad grym du är! Fan vad grym du är! Shit alltså! Jag fick 8 kills av rundan! Nice, jag fick bara 4. Du dödade mig din jävel! Visst att du fixade det! Oh my god, vilken jävla endgame! Jag har aldrig sett dig bygga sådär, jag har aldrig sett dig bygga sådär. Riktigt jävla...